allihopa, ni tittar på Bats pysselprogram, eran pysselshow på nätet. Vi bakar, skapar och pysslar. Det vi gör just nu till exempel. Ja, mitt namn är Batou. Och jag är Jära. Och idag håller vi på att pyssla med lådor. Vi hade två helt vita lådor innan. Och nu har vi börjat lite smått och lägga på lite papper och så. Och pappret har vi klistrat fast med dubbelrättande tejp. Och ja, vi tänker fortsätta lite. Och ni ska få hänga med på vår resa. Kan man säga så? Det är okej. Tack. Vi har alltså använt dubbelrättande tejp då, för vi tycker att det fäster bäst. Samt pappret lite så här buckligt och blött utav tejp som det blir utav lim. Men man får ju hur man vill såklart. Men vi tycker att tejp är säkrast. Idag så kan vi kombinera i alla fall. Mm. Och jag har lagt på sån här lite... Ja, äggvitt papper, jag vet inte kalla det riktigt vitt för vidare är inte helt på min låda. Och jag bestämmer mig för att göra det väldigt enkel. Så det jag går leta efter just nu är blommor. Ja, och jag gör en lite färggladare låda med brunt, grönt och blått. Jag använder mig av ett lite tjockare papper. Och se hur det blir. Ja, ah, kommer du klippa runt också? Ja, jag tänkte att jag tar det här pappret längre runt hela min klock. Och sen så dekorerar jag bara. Dekorerar också på att göra det. Det var rätt smart. Bra, Tanja. Ja, du får till dig ibland då. Gör det. Så, vad tänker du ha i din låda då? Wow, bra fråga. Jag har verkligen inte planerat någonting. Men kanske lägger i något pyssel, för om det är något man behöver när man har mycket pyssel så är det många lådor. För att liksom skilja på allting. Smart. Ja. Så det tror jag kommer ha i min. Vad kommer du ha i din då? Jag bygger den lilla lådan då, eftersom jag är yngre. Du valde den lilla. Jag sa att du kunde ta den här stora, men du vill ha den lilla. Exakt. Nej, vad kommer du ha då? Jag tror att jag ska ha lite smycken eller kanske. Alltså? Jag har ändå så mycket så. Kan vi lägga i det en låda? Mm. Lådor är ju så himla bra för allt verkligen. Det är... Jag älskar lådor. Det viktigaste på en låda är översidan, för det är ju den som är uppåt, det är ju den som man ser. Så att den, om något, ska man lägga mest tyngd på att verkligen dekorera och liksom göra så snygg man bara vill ha den. Det är det även det jag gör. Vadå, tycker ni inte det här är snyggt? Jo, om ni tycker det är snyggt så får ni gärna kommentera det så att du inte ser. Ja, men inga sådana kommentarer nu, men visst, kommentera vilken låda ni tycker vi ska hjälpa. Det här blir liksom vår lilla tävling. Det här var så redan vet. Oj, att hon kommer vinna. Wow, gud vad snyggt. Kul, det blir riktigt fint faktiskt. Tack. Hur kommer du göra nu då? Jag tänkte ju dekorera min undersida, men också själva lådan. Men nu funderar jag faktiskt på att täcka den med och göra någonting på ovansidan kanske. Det blir väldigt svårt. Så nu har jag alltså täckt hela min vita låda med typ lite beige, lila, äggvitaktig, silvrigt papper. Wow. Jag vet inte. Men jag hittade en grej här som jag gör idag. En dyna nämligen med lila färg. Okej, jag tar lite mer. Ja, gör det. Nu vill jag ha någonting sitta med ingenting. Så är det bara. Det får ju behövas. Ah. Hitta den. Okej, det här är en dyna med färg. Det skulle kunna vara en stämpeldyna också.
Men det man använder just de här till, den är ju lite så här formad. Och det är ju för att göra så här som jag gör just nu. Kanten av papperna. Det är lite så här, vad är det för färg på den här? Alltså jag kan ju inte den här färgen. Vad kan den här färgen? Alltså den är väl, jag kan ju se den lite rosa. Skulle jag tro på den här rosa då? Så. Den här är rätt stor, vad tycker du? Ska jag använda den? Men det kan du göra. Den är lite stor då. Men du kan ju lägga de här blommorna. Ja men jag vet. Men jag tänkte bara så skiljaste den. Jag ska visa er också. Så det går där och blir nyfikna. Så, och så den där i mitten kanske. Och sen två stycken vid sidan. Det blir bra. Åh nej, hur är det? Lite ljus. Du, nu får du allt bestämma dig. Ja, ändå vet du det. Åh gud, jag tycker att det här är såna här knappar som har två grejer här som man kan stänga den med. Så. De här två tillsammans. Stäng den med hjärtat. Ni fick inte riktigt se hur det gick till när jag och Jara gjorde våra lådor. Men det var en dödlig fight. om vem som ska göra den snyggaste lådan. Så här blev min. Så här blir min. Väldigt enkel. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det här har ju inte jag malat själv, de här då. Utan det är, hur ska man förklara det? En speciell stämpel. Ja, men om ni tänker en stämpel, fast bara det här trycker man ut på pappret istället. Så den är typ klibbig redan på andra sidan, så liksom som en klistermärke ungefär. Och så har jag då kombinerat lite olika blommor, lite olika färger och såna här. Paljetter i mitten och så. Snygg, enkel, fina, lena, sköna färger. Förklara lite om du nu gör, Julia. Jag tog ju mitt papper då. Och så la jag det runt hela lådan. Sedan använde jag mig av utav en sån här liten grej. Där man kan dutta ut guldig färg. Så jag gjorde... Du, lägg av! Så jag gjorde runt om mina små figurer som jag redan hade på pappret. Sen använde jag mig även av en sån här klistrig, mjuk, vad kan man kalla det? Alltså? Jag vill inte dela ett snöre. Alltså det är ett speciellt snöre. Men ja, den klistrar jag i alla fall fast här på sidan. Okej. Okay. Kommentera bara här nere vilka ni tycker är snyggast. Nu blir det inte så jävla bra här. Och tack för att ni kollade på dagens avsnitt idag på Vattnets program. Hoppas vi ses snart igen. Och just det, en sak till. Glöm inte att följa oss på Instagram. Vi har ett Instagram. Vattnets program heter den. Vi skriver alltid ner så att det är bara att följa. Okej, hej då.